Finansutskottet i riksdagen har precis avslutat en utfrågning om Sveriges penningpolitik de senaste åren. Och det är givetvis en glödhet fråga med tanke på minusräntan och de finansiella risker som det kan leda till. Och det finns också en oro för att vi har också fått färsk statistik på inflation och fortsatt prisuppgång på hus idag. Och dessutom har regeringen nu till slut klubbat igenom de här amorteringskraven. Vi ska prata om allt detta. Det har hänt mycket idag med Andreas Skogelid, räntestrateg på Handelsbanken. Och vi ska också gå direkt till riksdagen där vi har vår utsände Per Lindvall och även som står där med Stefan Ingves, tror jag. Stämmer det, Per? Ja, jag står här med Riksbankschef Stefan Ingves och diskussionen här har handlat ganska mycket om finansiell stabilitet men ganska lite om Riksbankens problem att nå inflationsmålet på 2% och de verktyg ni har att använda för att nå det här. Tycker du själv att det skulle behövas en lite djupare diskussion runt de penningpolitiska verktygen? Nej, det kan jag väl inte egentligen säga därför att vi har ju liksom verktyg vi har och det är räntan. Och samtidigt så är det så att Sverige är en liten öppen ekonomi och om man då jämför med hur det ser ut i en lång rad andra länder så är det så att räntorna i omvärlden är extremt låga. Då blir också räntorna låga i Sverige. Många länder har olika problem när det gäller att få upp inflationstakten. Och de är ungefär de samma då som i Sverige. Så att det kanske inte är så förvånande att då fokus har varit mer på finansiell stabilitet. Därför att det är nog ett större bekymmer i Sverige i dagsläget än just inflationstakten. Men de här åtgärderna som ni har vidtagit, då, både kvantitativa lättnader och framförallt minusränta, har ju rört upp både känslor och argument. Och man beskriver det som väldigt kontroversiellt i många läger. Jo, men samtidigt så är det ju så att om man nu ser till hur det ser ut i dagsläget så är inflationsförväntningarna på väg upp. Inflationen är också på väg upp. Generellt sett så kan man säga att det går bra för Sverige därför att arbetslösheten är på väg ner och tillväxten är hög. Så att å ena sidan, och det kan man vänta sig för det är ovanligt med minusränta, så är det en väldig diskussion. Men å andra sidan så är ju saker och ting på väg åt rätt håll. Så att i det avseendet är ju inte det kanske så anmärkningsvärt. Man pratade mycket om de här institutionella förutsättningarna och var ansvaret för makrotillsyn och så vidare ska vara. Vad ser du som de mest akuta åtgärder som man behöver besluta om och tydliggöra vem som har så här beslutskraften? Ja, det viktigaste är ju att man får ordning på de här frågorna i den meningen att var man nu väljer att placera de här besluten i slutändan så måste det vara klart att man både har en rättighet och en skyldighet att fatta beslut, inte minst när det gäller att hantera hushållens skulder som i dagsläget växer alldeles för snabbt. Därför att så länge de här frågorna i någon mening rent allmänt hänger i luften så tappar vi tid och då blir det farligare för svensk ekonomi och det är inte bra på lite sikt. Att man blir behind the curve som det heter. Ja, precis. Det är precis det handlar om. Ja, då får vi tacka Stefan Ingves. Tack. Per, hör du mig, Per? Jag hör. Vi ska gå in lite på intervjun. Jag tänkte bara börja med att fråga dig. Vad handlade mycket av den här utfrågningen idag om? Vilka typer av frågor ställde våra folkvalda politiker till Stefan Ingves och även finansminister Magdalena Andersson? Man kan säga att det var tre delar det här. Dels utvärderingen av hur man faktiskt har bedrivit penningpolitiken 2010-2015 och de kanske misstag som man så här i efterhand kan se att man höjde räntan alldeles för kraftigt 2010-2011. Och sen har det handlat mycket om så här legitimiteten hos Riksbanken och fördelarna och nackdelarna, eller framförallt fördelarna med att ha en självständig riksbank. Och att man har en hög politisk legitimitet idag, det finns nästan ingen, möjligen Vänsterpartiet, som ifrågasätter Riksbankens självständighet. Sen har diskussionen handlat, som Stefan Ingves sa, väldigt mycket om finansiell stabilitet. Det verkar vara den fråga som engagerar mest från både politiker och andra frågeställare. Precis som ni var inne på så är det en väldig diskussion nu här om den här minusräntan verkligen få fart på till exempel bankernas utlåning till företag eller om de hamnar bara i någon slags
vakuum så att de inte vill investera alls. Finns det en sån oro från politikerna också, kände du här, att den inte biter, att den inte liksom får det syftet som den verkligen ska få? Ja, jag tycker att det finns en underton av det, framförallt då kanske från moderater och liberal, från den borgerliga sidan, att man ser det här som väldigt problematiskt och kan leda till att risker byggs upp på ett sätt som man inte... Det får konsekvenser som man inte riktigt är medveten om. Mm. Och även just det här att bankerna inte lånar ut till företag, att man inte får fart på investeringarna, det är ju det vi många befarar. Jo, samtidigt är det nog så att efterfrågan på krediter från näringslivet är också väldigt låg. Ekonomin går visserligen bra i Sverige, men delar av exportindustrin och de som är traditionellt väldigt investeringstunga, de har ganska kämpigt och sitter snarare med kapacitetsöverskott. Mm. Per, kan du... Det är en svår fråga. Per, du kan väl fortsätta vara med, och ska jag prata lite här med Andreas också. Får vi se om ni hittar någon annan att intervjua där. Det är ju många som har blivit utfrågade här av riksdagens finansutskott idag. Ja. Jo, Andreas, jag tyckte det var intressant det som Stefan Ingves sa. Han sa ju många spännande saker, bland annat just att han ser den finansiella stabiliteten som en mycket större problem och utmaning just än att inflation och deflation. Han menar att där pekar allting rätt, men han är uppenbarligen fortfarande orolig för den finansiella stabiliteten. Ja. Stämmer överens med det han har sagt tidigare ungefär? Ja, det var en intressant aspekt faktiskt som han förde fram där. Och jag förstår varför han gör det, för att det har ju varit historiskt alldeles för låg inflation, och Riksbanken har kämpat aktivt med att få upp inflationstakten i den svenska ekonomin mot då inflationsmålet 2%. Och det är faktiskt något som det kanske inte har framgått riktigt tydligt, tycker jag själv, liksom, att Riksbanken har varit väldigt framgångsrik i det. Inflationen pekar tydligt uppåt. Den är fortfarande för låg, och dagens inflationssiffra kanske var aningen lägre. Ja, hur var den? Vi kan ta det snabbare. Den var egentligen i linje med Riksbankens prognos, aningen lägre, och aningen lägre än vad vi hade på Handelsbanken som prognos, även konsensus i stort. Det ändrar dock inte bilden av att inflationstrenden i Sverige är på uppåtgående. Och det var ganska stärkande, tycker jag själv, att Ingves då hade viktat över från det och uppenbarligen känner sig ganska nöjd med inflationsutvecklingen. Han poängterade ju också att inflationsförväntningarna, som har också varit alldeles för låga, är på väg uppåt. Och det är ju ett tecken på att Riksbanken då, dess trovärdighet ökar i marknadens ögon i alla fall. Så ur den aspekten så kanske inte är så förvånande att han framhåller den finansiella stabiliteten och makrotillsynen och oron kring det då. Vi kan väl titta på lite grafik här ändå. Det som har verkligen legat som en våt filt säkert över hela förmiddagens utfrågning, det är ju den här enorma skuldtillväxten vi har sett i Sverige de senaste åren. Och det här är alltså den årliga procentuella tillväxten. Och det här diagrammet brukar ju jämföras med lönetillväxten som ligger på mellan 2-3%. Och det är klart att många hävdar att det här är ohållbart på sikt, att vi ska ha en sån otrolig skuldexplosion. Vi har ytterligare en graf då som visar ett annat viktigt mått, och det handlar ju om hushållens skulder i förhållande till den disponibla inkomsten, netto i det här fallet, som ligger på 170%. Högt historiskt perspektiv, finns vissa länder i världen som är värre, men det är inte många. Det är klart att det här lär ju varit uppe på agendan idag. Absolut, och det är ju naturligtvis det, och det framhöll ju Stefan Ingves också då, att det finns en genuin oro kring hushållens skuldsättning. Och som du nämnde också, som vi såg här i grafen, att hushållen ökar sina skulder med i årstakt då lite drygt 7%. Det är ju inte långsiktigt hållbart när lönerna stiger med 2-2,5%, kanske 3, om man har lite tur i en kommande högkonjunktur då. Så i ett långsiktigt perspektiv så är det inte hållbart. Sen kan man fråga sig varför är det så här då? Ja, Riksbanken har ju gjort allt den bara kan för att hålla räntorna så låga det bara går. Och ränta är priset på pengar, och när det blir billigt då tenderar man att konsumera mer, låna mer. Per, är du med oss fortfarande? Ja, jag är kvar. För att, men jag är snart ensam. Ja, jo, idag fattade ju också regeringen då slutgiltigt det här beslutet om att vi ska få nu det här amorteringskravet från juni. Det är klart att den här frågan var uppe idag också på förmiddagen. Det spekuleras ju andra verktyg, slopade ränteavdrag, skuldkvotstak och så vidare. Hur gick snacket där från dels våra folkvalda politiker, men även Riksbankschefen? Ja,
Inte så mycket från riksbankschefen. Han trycker ju mycket på det. Det var framförallt både Finansinspektionen, Erik Thedéen och Hans Lindberg från Riksgälden som tog upp de frågorna. Och Finansinspektionen, att de har en arsenal. Han upplever att de är på den här frågan och så här, att det finns mer att göra. Men från politiskt håll så ränteavdragen nämndes ju bara i förbigående. Det känns fortfarande som ett tabu. Okej. Stefan Ingves, det har ju spekulerats att han skulle vara väldigt frustrerad och sur för att Finansinspektionen har det här makrotillsynen och Riksbanken egentligen helt har tvingats släppa den delen. Tycker du det lyser igenom? Ja, jag tycker att det lyser fortfarande igenom. Sen om det är liksom privata, personliga känslor eller man argumenterar i alla fall, det är ju att man behöver ha en beslutskraftig organisation som äger frågan och kan som följer den och kan snabbt agera. Nu finns en risk att man som man sa här under de här frågorna jag ställde, så att man kommer för sent på bollen, att man hamnar bakom kurvan så att säga. Mm. Så att åtgärderna sätts in när det redan är för sent och kanske i vissa fall då kanske till och med kan försämra utvecklingen. Fortsätt vara med oss Per. Jag ska fråga Andreas, de här verktygslådan du pratar så mycket om, just de amorteringskraven lär ju inte räcka, verkar ju vara den allmänna uppfattningen. Vilka andra verktyg tycker du är de mest relevanta och bästa att sätta in? Ja, men det är som du säger, det finns ju en palett med verktyg eller åtgärder som man skulle kunna ta till. Då ränteavdragen är en sån som har varit framhållsflitigt. Det är en väldigt het politisk fråga och uppenbarligen är politikerna inte speciellt villiga att ta den jobbiga diskussionen och de besluten. För det är ju naturligtvis inte speciellt populärt inför ett kommande val att ha gjort en avtrappning av de här ränteavdragen. Finns det andra saker, det pratas om skuldkvotstak, alltså lån i förhållande till disponibel inkomst. Sådär. Och det är också något som egentligen måste tas, alltså bollen ligger hos politikerna. Det var ju, Finansinspektionen är en tillsynsmyndighet, men de har ju faktiskt också i kommunikationen här de senaste tiden faktiskt framhållit att det är inte de som myndighet som ska sätta ramarna egentligen, utan det är politikerna. Det är politikerna som har den bollen så i egenskap av folkvalda politiker. Så att säga. Sen så finns det myndigheter som materialiserar de politiska besluten. Men jag skulle då säga att i mångt och mycket så är det att bollen ligger hos politikerna i den här frågan. Per, det finns ju också en diskussion i Sverige kring när det gäller räntan att man fightar en internationell väldigt stark deflationstrend som är väldigt svår att få bukt med bara i ett land som Sverige. Och fanns det den typen av frågor också från politikerna? Eller hur ser du på det? Ja, den lite implicit fanns det. Man diskuterade de här att man istället för att ha ett fast 2%-mål så ska man ha ett intervall då, där man kan tänka sig att man ligger lite lägre. Om man har ett 2%, mellan 1-3%, att man kan tolerera om inflationen i omvärlden eller omvärldsförutsättningarna är sådana så kan man ha en tolerans för att man ligger ner mot den nedre delen av intervallet. Samtidigt kan jag då reflektera över det här. Jag tittade på Island då, som är en liten och väldigt öppen ekonomi, men de lyckas nå 2% inflation. Så att det borde inte, rent teoretiskt i alla fall, för ett land med en flytande växelkurs att ha en inflationsnivå som avviker från omvärlden. Mm. Tack Per. Vi ska avsluta med att titta på ett diagram. Andreas, Per var inne på det här också. Om vi tittar på historiska reporäntan och inflationen då, så menade då Per hävda att det fanns kritik då att man hade för hög ränta då i början 2010-2011 och det är det vi lite får betala för. Och det här utfrågningen då var ju en utvärdering av de senaste årens penningpolitik. Tycker du att det finns anledning till att vara kritisk om man skött det här tidigare? Ja, delvis. Det råder väl egentligen en samsyn kring att Riksbanken var för aggressiv där 2010. Å andra sidan ska man inte vara allt för negativ mot Riksbanken också. För att om man tittar på deras inflationsprognoser så avvek inte de så hemskt mycket från våra eller övriga marknadsinflationsprognoser. Vi trodde att inflationen skulle ta fart och därmed då att räntan var det lider skulle liksom behöva bli högre. Sen gick Riksbanken väldigt hårt åt det här och de tappade
inflationsfokus där ett tag, utan de fokuserade då under en period kanske lite väl mycket på då tillgångspriser, alltså bostadspriser och hushållsutlåningen och den problematiken. Och det är väl liksom lite av källan till dagens utfrågning och den kritik som har varit, att det är ett otydligt mandat gällande finansiell stabilitet och makrotillsyn. Mm. Tack Andreas för att du kom hit. Kul också att vara med Stefan Ingves. Intressant att höra dina kommentarer. Av hans kommentarer. Ha det så jättebra. Tack. Tack så mycket.